66-63. Anders Skogholm. Stoffer till min shot också. Jag vet inte vem jag hamnade på plats. Nu kör ni tyvärr en tung körning till Mosa sen. Tydligen. Nu kommer 60-34. Nej, nu stopp. Upps. Det står att du inte stopp där i trafiken. Det står för förstingar. Nu kör vi. Gracias.